Jag är en åkare som åker med mycket känsla och gillar att åka väldigt rent. Och det bjuder den här snön in till. Och sen är jag ingen person som... Alltså jag tror att jag är ganska duktig på att ställa om mig. Jag håller inte på att mixtra så mycket med material och att det blir massa annat fokus. Så på så sätt gillar jag det och tror att det är bra för mig. VM-orterna Vail och Beaver Creek är belägna på över 2000 meters höjd. Och det i kombination med den torra luften gör att snön här skiljer sig väsentligt från den i Europa. Många åkare har svårt att anpassa sig till det här, men Maria Pietelholmner gillar underlaget. Och det är också här på amerikansk snö som hon tagit en av sina tre världscupsegrar. Man pratar ju om att den här snön är så aggressiv, men egentligen har det väl att göra med att det är ganska torrt här. Och det gör att snön svarar mycket snabbare. Alltså lutar man in kanske i en europeisk backe så reagerar skidan på ett sätt och här reagerar den lite snabbare. Så man kanske måste anpassa rörelsen lite mer. Och det kanske tar några åk att få till den här tajmingen. På VM kör hon både slalom och storslalom. Men sett till årets resultat så är största medaljchansen i slalom där hon är en av fem åkare som vunnit i världscupen den här säsongen. Samtidigt så är hon lite osäker på slalomformen. I Zagreb i början av januari körde hon ur och i VM-genrepet i Flachau var hon inte bättre än 18:e. Slalom är mycket timing och det gäller att ha tempo. Och ibland när man känner sig lite så här osäker och tempot inte finns där, då kanske inte farten heller finns. Och sen gäller det väl att inte börja stressa över det heller. Men jag känner mig ändå lugn. Sen blir det ju liksom större spänning runt omkring. Det är vartannat år och det är medaljer och det är, allting runt omkring är lite extra. Men det är ingenting som jag fokuserar. Börjar jag fokusera på att jag ska ta medaljer nu, då har jag tappat fokus redan.